Hej, det är jag som är Fredrik Moberg. Representerar Mobergs produktkontroll här i Malmö. Nu ställer vi ut på hemmaplan, Foodchain Nordic. En livsmedelsmässa på rätt plats tycker vi. Så att vi är här och visar hur man kan hitta främmande föremål i livsmedel med detektering, röntgen och inte minst nu den senaste Gasparox-tekniken där vi kan analysera gasinnehållet i mappförpackningar, alltså modifierad atmosfär. Våra vågar som vi också presenterar här med kontrollvåg, det är ju fördel nu att kunna integrera alla kontrollfunktionerna i en linje. Allt ifrån vägning, metalldetektering, gasanalys och märkning och kanske slutligen visionkontroll. Och kunna rejektera i slutändan. Allt i en linje, ett gränssnitt mot användaren. Det är väl en fördel.